Tjena, Swedak här och välkommen tillbaka till The Darkness 2. Vi har blivit av med våra krafter. Men vi hittar pappas hagelgevär. Pappan här, han var tydligen någon expert på det här med darkness. Här var geväret. Och han samlade på såna relics. Och här hittar vi en. Där. 20 skott bara. Oh Jesus. Men eftersom vi inte har våra krafter längre. Där måste vara en till. Ja. Gå då och checka ut det. Kom här. Åh, hej där. Nej, där var en till. Så. Det här vapnet var coolt. Men det var inte så mycket ammo, så att vi måste helt enkelt ta så mycket vi kan. Sen har vi ammo till allting här, så... Här bytte jag ut den. Ja, skitsamma. Men vänta, vi kan ju... så. Ja, strunt samma. Vi kan väl köra på geväret så länge vi kan. Vart ska vi egentligen? Vi ska ut dit där. Men det ska finnas en relic till... Åh, vad skönt att slippa vara rädd för ljuset. Det ska finnas... Nej, vi har båda relics. Ja, men då drar vi väl härifrån då, tror jag. Där var det. Varför ligger... Här är jag. Wow, det. Så. Nej. Jag måste vara försiktig nu för att vi kan inte hela oss längre. Jag glömde helt enkelt att ladda innan. Så han sa wonderful. Vad där? Så, haha. Jag skiter i att ta skott för att vi har ju den här så länge. Alltså här är ju hur mycket som... ställen som helst han kan vara på. Wow! Jesus! Det här vapnet hade jag velat ha hela tiden. Wow! Lugn. Ladda! Oh, där hade jag lite bort. Nej, vilken fetemis av mig. Yes. Sheep to the darkness. 1, 2, 3. Oh! Så ska det se ut. Där är en till, men jag ska faktiskt vara smart och ladda om först denna gången. Där var en till här någonstans, va? Var det inte det? Här är jag. Där. Vad håller han på med? Vad var det där? Det var kul. Behöver jag ta sönder ljuset till den här lille? Nej, jag kan inte skjuta sönder dem bara. För att han ska kunna följa efter, eller är det bara gå? Varför tar du saving här? Yes. That's it. Va? Give it to me. I need it. Vem? Här är något lila här, så det är något konstigt. Nej! Jag hann inte. Break it. Shit. You may use his corpse as you please. Vänta, nej. Eller nej. No, pretty boy. Oj, det här blir inte lätt. Nej, det är sådana. Det är sådana också. Aj. Nej, jag kommer inte igenom där. Jesus, did you ever shut up? Ja, så måste bort med det. Åh. Jag ser ingenting. Jag sitter fast i någon jäkla vägg igen. Det gör jag alldeles för ofta. Nej, gör inte det. Så, var är han? Jag borde... där. Leave some for daddy. Nej! Du. I like it. Nej! Jag vet inte, alltså... Fan, förbannelse. Vi bara gör så här. Skit i de små, vi bara jagar honom. Upp! Nej, jag skiter i att du gör sådana. Jag blir inte så skadad så att jag behöver bry mig. Kom igen, jag har nästan... Kom igen, ladda! Han är ju där! Wow. Oj, vad är det? Vad händer? Är det the darkness? Kan vi... Ja! Är det all darkness eller är det bara... Är det all darkness vi fick nu eller är det bara lite? Jag vet inte. Så, yes, mitt favoritvapen. Ja, min lille kompis är tillbaka. Det är som vi har redan, va? I
I feel empty inside. Varför då? I can feel it fading. The buck-tooth hobo still got the darkness trapped inside the siphon. Okay, so what you got there is darkness powers, all right. Mm. But you don't got no darkness inside you to power him. Jaha. Så att vi har darkness power men ingen Oj, vad dum jag är. Så är det ju på dem. Då slösar jag skåt nu. Förbannelse också. Men nu måste vi ha koll på lampor igen. Tyvärr. Hantar hon Victor. Och sen blev det över och bara gick upp till en dörr. Ja, om vi hittar den. Jag har... Ja, ja. Är du säker? Ja, ja, inte mig emot. Då ska vi se om vi ska uppdatera nu eller fixa för något. Det får bli den här. Alltså att de gör mer skada. För att jag märkte att jag använder dem oftast. Ni ser, de här har ju liksom inte tagit någonting av nästan. Och det är lite tråkigt. Alla de här execution-sakerna. Och här har vi inte heller gjort så jättemycket. Och de här har vi inte gjort alls. Men där är de här gun-channeling är väl de. Jag ska bara lära mig att komma ihåg att använda dem. Så. ska vi bara slå sönder denna så här. Sitter han och väntar. Wow! Se. Nej. Var är du? Var han inte där? Ja, men han var ju där. Varför gick du rakt förbi honom din? Åh! Ja, det är någonting starkt där. Så, var är du? Där uppe är ni. Hej! Ah, tusan. Ja. Nu kör vi lite kikarsikteskott här. Varför tål ni så mycket? Där är du. Varför vänder du ryggen till? Det är väl rätt kakat av dig. Wow! Så, där är någon här någonstans. Hej! Var är han? Nej! Ah. Ja. Oh, Jesus, det är en sån. Ta den där. Var är du? Där. Punk. Var tog han vägen? Där. Nej! Jag missade. Ja. Nej, jag bubblade om. Så. Det där var rätt dåligt gjort av mig. Åh, det var såna där. Det är en massa ljus där. Då måste jag också akta mig för. Det var ju så jag skulle göra. Nu glömde jag gun-channeling igen. Det var det jag sa. Jag måste komma ihåg den här jäkla gun-channeling. Men hur ska vi komma ut där? Hej, var är du? Oh. Sorry. Men jag undrar hur du kom upp dit. Undrar jag. För att jag ser att du är... Se, du var där uppe. Visa vägen igen. Okej, så. Ja. Nu då. Han hoppar upp dit. Men don't go into the light, sa han ju. Var tusan ska vi då? Kan vi... Nu dog han. Jag måste leta efter var tusan jag ska. Okej, den här. Den pekar så rakt ut dit. Så måste jag alltså... göra lite så här. Det där är bara en sån jag kan kasta sak. Här är lite ammo. Där är... Det sitter fast i någonting. Mm, men... Då måste jag spurta förbi ljuset där, va? Så. Nu. Oj! Ja, fan. Oh, där är en nalle där. men jag ser inte riktigt här. Vad ska vi... Slå sönder väggen här? Eller kan vi... Förbannelse också. Vad ska vi göra där? Okej, vi ska göra så. Wow! Ah! Nej, jag hör... Oh, nej. Nej, inte så. De tar mina vapen! Nej!
Så. Vad tog mitt vapen? Var det den? Oj, där kunde jag äta också. Så. Nej, jag måste ut i ljuset tyvärr lite. Nu kör vi! Nu, skärpning nu, Duki. Inte... Oh, där var något hål. Så. Kom igen! Ja, kom här, kom här. Så, titta här, se. Så. Så. Leka inte med El Duco. Så. Nej, jag missar honom. Kom upp här. Kom upp här. Kom upp där. Jäklar vad du håller på. Vad är du där? Varför tål du så mycket? Och för det ska jag äta ditt saftiga hjärta. Jag ska äta ditt saftiga hjärta. Wow! Okej, jag vill inte ha det här vapnet längre. Nej, sluta! Jag tar... Jag gör det här på mitt sätt. Jag går i den takten jag vill. Där är någonting här. Oh, relics. Ska här finnas två här inne någonstans? Var? Här? Men en sådan igen. Men jag har ju inte... Okej, kanske. Kanske. Ska vi se. 12,50 kostar den. Vi har 11,30. Hade jag ätit lite mer hjärtan hade jag klarat den. Ja, nej, skit i den då. Jag glömmer ju ändå den. Var ska vi? Här? Åh, här är flera ljusa områden. Oj, oj, oj. Vi måste rakt igenom det här, va? Ingenting jag kan skjuta på. Det känns som att det kommer vara en bossfight här inne. Känns det som. För att här hade... Ja, om jag hittar någon som vi kan ta i sönder. Var det du? Va? Va? Vad hittar du här inne? Varför ville du att jag skulle hit? Jäkla fjant. Har jag pallen med mig? Ja, den är viktig. Jag kan inte ta ammo nu. Wow! Var det jag? Det här är en gardinstång där inne. Här är sköldar. Tar vi en sådan istället. Alltså, ska det vara någon slags bossfight här inne? Ja. Var? Han vinkar att jag ska komma hela tiden, men jag hittar ingenstans att gå. Jag har ingen aning alls. Tappar jag skölden där, va? Ja, om jag hade vetat vart jag skulle så igen. Alltså, vad är det här? Ja, han pekar att vi ska dit. Men det finns liksom inget... Ska vi titta på någonting? Åh! Welcome home. Jackie. Så var det bara. You know your father was obsessed with the darkness. Ja, jag förstått det. Built this home on sacred ground. Okay. With darkness relics. Ja, ja. He meddled with things he didn't understand. Oho. His pathetic attempt to control what he could not. What the hell are you talking about? Mm-hmm. Woo! He never told you. Zoom. Did he? No. It drove him insane before. Är det han som har gjort oss, alltså vår farsa som har gjort oss till sådan? He'd heard of the siphon and was desperate to find it. Mm-hmm. Your father wanted a cure for the darkness. Botemedel? He wanted a cure for his little boy. Jaha. Isn't that sweet? Jo. He promised us the darkness if we found the siphon, Jack. Hmm. It took us almost 2 decades, but we found the siphon. Now we're here to collect his debt to us. Now we have the darkness, and this world will burn and kneel before its true god! Whoa. Keep clinging to what little dark essence is left inside you. I can sense it leaving you as I speak. Even if you survive this, I just have to wait until your batteries run out. Det är inte troligt. Please take care of our little friend here. When he is broken, bring him to me. Nu ska vi ta den här.
Nu tar vi gun channeling här. Var är ni? Var är ni där? Men fegisar, kom ner! Är det någon annan som skjuter på mig här? Här. Så. Men jag kan tyvärr... Hallå, hur överlevde du den? Jaha, det var kanske bara explosionen där. Det var inget sånt här extra. Var är ni nu? Nej. Jag hatar dem. Ja, här. Jag ser dig. Nej, de tar all... Var kom ljuset ifrån? Nej, fel knapp. Jag skulle äta hjärtan. Jag har skärpning nu. Nu bara kör jag. Wow! Ta den. Så. Se dig. Så. Mycket liv har jag egentligen. Du. G. Wow! Var är Tunn i vägen? Alltså jag försöker inte gömma mig. Så kan vi göra den igen. Vem? Oh! Var kom du ifrån? Jag försöker inte gömma mig. Så. Tosser. Jag försöker inte gömma mig, så bara kom. Så jag har fler. Så ett. Jag vet sådan. Headwhip. Vad är du där, är han? Så. Nej, inte sådana. Nej, kom igen. Ta bort skölden. Så. Var är ni? Hallå? Är här fler? Ja. Nu står han och hoppar på honom. Det är så kul. Hallå, var är ni? Va? På ljusekronan nu. På ljusekronan. Jag missade. Vänta. Här. Nej, det var den bara. Hallå? Kalashnikov. Jag vet. Men alltså vart... Var ska vi? Är vi klara här? Var är den pilen? Där. Där är en dörr där inne. Okej, ska vi se om vi kan komma förbi ljuset där. Jag vet vi hatar ljus, men det är så lite vi är i ljuset nu, så att det fixar du. Det är klart jag har, men du, jag har inte tid för dig, för nu ska jag levla upp någonting. Gun channeling, hej. Cool down faster, och sen har jag tagit den, nej. Can see through walls. Within a short range, medan jag har gun channeling. Ja. Och den är, men det är cooldown. Ja, nej, men det är gun channeling jag ska lära mig att använda snabbare. Jag ska faktiskt byta knapp på den också. Någonstans. Jag får hoppa ut här först. Nej, jag hade ingen bra knapp för den, så den fick ligga kvar. Jaha. Hallå? Idioten. Det är jag och min Kalashnikov. Hallå? Du? Adjö. Det var kul. Ja! Yes, relic. Va? Vad håller du på med? Kan du inte vänta på mig? Var tar hon vägen? Kunde du inte vänta på mig? Det var inte snällt. Va? Nej, jag vill ha Kalashnikov. Vart är den vägen? Det är ingen Kalashnikov. Var är mitt? Där. Woo! Ja,
Adjö. Gun channeling. Nej, nej, precis när han... Ta han mitt vapen precis när jag kör gun channeling. Kan jag få tillbaka min Kalashnikov? Han drog fram honom ur gömstället. Nej, vad bra. Där är han. Men jag vill hitta... Har jag min Kalashnikov? Jag hittar inte min Kalashnikov. Det här är min Kalashnikov. Härligt, så ska vi äta lite hjärtan. Stå inte och trampa på liken. Det är inte snällt. Okej, okay, vi ska garantera dit. Mm. Alltså så blir jag nyfiken på vad som finns här. Ingenting. För att det ska finnas en relic till. Upp, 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 upp. Nej, jag hade ingen gun channeling. Var tog du vägen? Var tog du vägen? Här var en här nyss. Ja. Jag skiter väl i dig. Så. Jag älskar när jag slicear dem. Det är så jäkla härligt. Oh, där var ljust. Jag kommer upp till dig nu så att det är lugnt. Blir du kvar där? Oh, det var han ju. Drömmer om jag skadar honom. Nej! Du, jag hatar dig. Så tar han min Kalashnikov. Då får jag ha den här istället. Wow. Lugn. Andas lite. Nej, det är fan från höger. Och vänster. Så. Jesus, nu är jag lite skadad. För första gången någonsin i spelet här. Oh! Så. Varför står du med ryggen till mig, idiot? Så. Jag vet inte vem av er som har tagit min Kalashnikov. Men jag tycker inte om det. Du! Så! Nej! Där! Kom hit här! Kom hit med dig! Skäggbiff! Så. Oh, du! Jesus! Va? Coward! Kallar du mig coward? Du? Kalashnikov! nu får jag klart. Nej! Ja, men vad gör ni där inne? So cold! Jag tackar fan för det, du är död. Nej, faktiskt jag inte tar upp något annat vapen nu. Jaha, där är ljus där. Vad är detta? Mini-Uzi, Micro-Uzi. Wow, jag glömmer att jag spelar in. Jag glömmer att jag spelar in och bara latchar alla lajban. Var är... Så. Se. Så, ja, vi behöver inte den. Hallå! Lillsnubben. Var är han? Var är lillsnubben? Skit i honom. Så. Går vi in här. Och... Väntar till dammet har lagt sig. It's too late to stop, Jackie. Fan! Var är han? Vad håller han på med? Ska vi möta honom? Blir det bossfight nu eller? Jag ska ha en relic kvar på den här banan. De brukar ligga i såna här typ mellansekvenser. Nej, det är ingenting där. Oh! Jag kan inte ta sönder den lampan. Det här för att det var banan slit. Laddade du om till mig där? Det var ju ytterst vänligt i så fall. Det är inte lönt att skjuta på honom heller. Är det inte? Jag har noll skott ju. Jag är tvungen att byta. Nej! Slash! Oh! Jaha! Typ... Så! Kom igen! Nej! Alltså jag sitter fast! Så! Korke! Oh! Skräm mig inte så. Jag var där inne nyss. Vad har vi för kul vapen? En ump. En ump. Nej, jag vet. Nej, jag vill inte ha en sådan. Så. Nej, jag vill inte ha den heller. Men vad var den här andra? Var det den? Ump. Ja, någonting kan vi köpa. Vi kan inte köpa någonting alls. Jag behöver ha 15. Men du, vart ska vi? Här.
Men det här, alltså jag tyckte inte han kände så lätt. Wow. Wow, fick du tak i huvudet nu? Lille killen. Fick du tak? Vad är det här för kul ställe? This charade has gone on long enough. Ja, var är du? This instrument wasn't only designed to contain the darkness. Utan it can also destroy the host. Varför är det en destroy the host? Yeah, that's why I'm gonna rip you apart and take it. And what then? Vad är det för kul ställe? You're not thinking about giving it to the darkness, are you? Do you have any idea what would happen? Skit du det? I could tell you, but it'd be easier just to show you. Jag kommer inte upp här för trappan. Nej, jag missar honom. Jag missar honom. Nu kör vi den. Så. Det kostar inte skott när jag använder denna. Kanske skulle vänta att ha ätit för säkerhets skull. Var är han? Alltså dual wield för er som undrar varför jag inte gör det. Då behöver jag använda två... Var är han? Där. Ah! Men kan vi... Jag kan inte göra det nu. Aj. Ah! Där! Oh! Jag vill kasta någonting på honom. Nej! Nej, inte dem igen! Jag tänkte om jag kommer tillräckligt närmare så kan jag inte göra dem. Nu kan jag göra den. Var är han? Snabbt. Nej, nu är den över va? Tusan, du får inte göra så. Du får... You are born again in darkness, brother. Så. Nej. Det som är bra det är att jag får lite hjärtan och tugga i mig. Nej. Vad tur, där var en till. Där. Så. Åh. Okej. Jag är halvvägs. Victor. Var är du? Åh nej. Jag hörde något. Tjing! Give me the darkness. Där. Kom igen. Okej, jag skiter i de där blade-sakerna. Kom igen! Var är han? Han var där nyss. Kom igen, jag är så nära! Yes! No. Yes. Don't give it to the darkness. Jo, ge den till mig. Ge den till mig nu. Jag kan inte ta upp den. Jag kan inte ta upp den nu. Yes. Yes. Swedak är tillbaka. Boom. You are nothing. You are unworthy. The siphon will consume you. Men ge han en fet höger. Det där var vänster, tror jag, men ja. Boink. This is the one thing that can kill me. Here goes nothing. Varför säger han no? Varför säger jag så? You were never in control. I'm coming for Jenny. Vadå? Tog jag bort min darkness och la det i den för att vi ska iväg och rädda Jenny? Och nu är vi här igen. Nej, don't feel so good. Men detta, då dog jag med andra ord. I ate a clown one time. He tasted funny. I ate a clown, he tasted funny. Det var kul. No, god damn it. This isn't right.
The siphon killed me. Ja. I should be in hell. Ja, men detta vet vi. För att han låter mig inte dö och då hamnar jag här, någonting som är typ limbo, någonting mitt emellan död och levande. Men jag måste avsluta avsnittet här, så att i vanlig ordning, ta ett lugnt, ta ett hårdrock, ha en fantastisk dag, så ses vi igen i nästa avsnitt. Adjö.